Hej alla mina sexiga gambling addicts, idag är vi inne på CSGO Big. Vi har 835 coins i våran balans och vill du testa sidan och få 3 gratis cases, klicka då på tabben och scrolla ner till promocodes. Här kan du skriva in min promocode svenskdrama. Skriv in detta och claima din kod eller klicka på länken i beskrivningen, vilket leder dig till 3 gratis cases som du har här. Längst upp kommer det vara 3 gratis cases för dig om du är ny på sidan. Och vill du spela, klicka då på deposit och få in din sexiga 5 deposit bonus, 5% alltså. Svensk drama skriver du även in där, svensk drama, klicka på apply. Sen därefter kan du joina med CSGO skins, kryptovaluta, kort och gift cards. Och de har även Bitcoin, Ethereum, Litecoin och massa fler kryptovalutor som du kan deposita på sidan. Men nu tycker jag vi kör igång med videon. Okej, boys, vi slänger oss direkt in till den klassiska jackpotten. De har så här att man kan skriva in 50, det kan vi inte, utan max är 20. Vi smäcker in 20 för det är max, det är 20 coins max. Och det verkar som att det är vi och två andra som har... Kom igen! Oh! Let's go boys! Vi smäcker in en fet vinst på jackpotten. 58 var den uppe i, så vi får en liten bonus. Det finns även limitless och här kan du lägga in hur mycket du vill. Så att exempelvis kan jag lägga in 10 och jag kan lägga in 250. Oh, det är den som gynnar oss. Vi får se vem som vinner. Vi går över till 20 max och jag tycker vi smäcker in en 20. Smäcker in de första tickelserna direkt och ser vart denna jackpotten landar någonstans. Okej, oh my god, dödskallen joinar. Han smäcker in ganska rejält. Limitlessen är fortfarande jag och två. Det är en till som joinar med en coin. Okej. Vi går tillbaks och det är en dödskalle och någon boxningsmatch och ett N och Ricky Morty-grejen. Vi får se helt enkelt vem det är som plockar hem den här. Limitlessen dras om 18. Okej. Han la in 100 coins. Okej, boys. Det här kan bli intressant. Det är jag och en annan big baller. Holy shit. Ska vi snipa honom? Och vi lägger in 100. Holy shit. Kom igen. Jag får inte torska där. Holy shit. Vad var jackpoten ens på? Please, fucka mig inte, please, nej. No way att han tog oss där. What? Oh my god, nej, oh my god. Okej, snälla, ge oss den här vinsten i alla fall. 269 coins var den uppe i. Nej, ja, stopp, nej. No way. Åh, nej, oh my god, boys. Okej, boys, de har en ny game mode och det verkar som att det är rock, paper, scissors. Och jag tänker så här att vi smäcker in en 50. Okej, waiting for players, rock, paper, scissors. Vi kan testa här, join, okej. Okej, vi kör rock. Hallå? Okej. Jag har rock. Oh my god. Ah, han vann. G fucking G. What the fuck? Okej. Det verkar som att man inte kan kolla botten på den här. Men skitsak samma. De har lagt till rock, paper, scissors. Vi går över till coinflippen. Vi smäcker in en 75 coinflippish. Nu ska vi se om vi kan ta det här. Kom igen. Bara visa min symbol. Kom igen. Oh my god, of course. Vi satsar in 50. Vi kör hundringen. Kom igen. Please, Mr. Big. Please. Snälla någon. Okej, boys. Okej, du vill ha det här sidan. Yes! Okej, nice. Let's go. Men fet comebackish. Okej, thank you very much. Fucking hell, boys. Okej. We chilling. 637. Nice. Vi går över till cases.
Golden Era. Vi smäcker in, oh my god, vi smäcker in 4 av dem där, tycker jag. 300, nice, okej. Okay. Golden Era, kom igen. Oh! Pop, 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 kunde den inte ladda på kniven. Ugh, okej. Okay. Och andra lådan. Nice. 200. Bara 100, mannen. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Back to back. Åh, back to back. Lite till. Just, nej. Okej, sista. Kom igen. Jag vill ha en big. Yikes. Vi fick tillbaka 122, vilket innebär att det är en big fucking loose. Okej, vi kör lite AK-cases. Vi kör lite AK. Yes! Nice. Okej. Big spin. Let's go. Kom igen. Vad finns det? Oh my god. Oh, vad mycket AK-os. Kom igen. Fire serpent. Nej. No fucking way. Ugh. No fucking way. Ah, ja. Skitsamma. Fick SM av en 160. Det är ganska bra. Big spin. Back to back. Oh, stopp. Yes! Oh, hur mycket är det? Okej. Nice. Den här lådan är fan OG. Big spin. Ugh, nej. Oh my god. Shit. 303 fick vi till box. Ja, det blev ganska liten torsk på den där. Liten fucking torsk. Vi kör lite jackpots. Smäcker in 20, vilket är max. Vi kör även denna. Vi kör 20 här inne. Jag vet att den här kärringen, hon har tagit mina pengar. Så har vi lite smackerinis, så kanske vi kan baita upp henne till att lägga in lite på den här jävla skiten. Okej, okay, Rick and Morty kommer in här. Kommer även in lite på maxen här, 20 maxen. Limitlessen. Hon verkar inte aktiv. Ska vi se om vi kan baita henne med lite femmer här. Baity. Oh, nu kommer hon in. Hon kommer in med 5. Kom igen. Jag baitar henne lite till. Baitar henne upp till 100. Får se om hon sniper mig. Vi har i alla fall 300 kvar. Och denna. Okej. Den lilla kommer gå före. Okej, kommer in en ny stjärna här. En coin. Okej, nu kommer den lilla. Kan vi hitta den lilla? Kan vi hitta 20 maxen? Den är uppe på 69. Åh, kan vi ta den? Stopp. Nej, torsk. Åh, vi missade att lägga in. Men jag tror att 107 blir ganska lagom. Och jag vill bara se mitt sexiga ansikte. Och det är vinst. Let's go. Nice, vi vinner den sexiga jackpotten. Och vi är uppe i 400 coins. Let's go. Vi smäcker in en coin flip. Vi kör en 50 rackare här. Vi smäcker in den. Bing bang bong. Och vi kör mot Mr. Big. Kom igen. Se mitt sexiga ansikte. Och nice. Snyggt. Vi går över till case battles. Då ska vi se. Vi kör Royal Kingdom. Sweet Summer. Den kan vi köra The Thrill. Sen kan vi avsluta med en RGB, 2 stycken, och en AK Heaven och Pearly. Holy shit, det här är en all in för mig. Okej, okay. All in fucking battle mot bot number 5. Kom igen. Åh, stopp. No. Hur mycket är den där? Okej, okay. We chilling. Okej, okay. Andra lådan, Sweet Summer ger oss en Mac 10. What the fuck? Okej. Ah, tredje lådan, The Thrill. Och vi har valt 3 stycken av de här, så jag hoppas verkligen att vi kan få no. Vad är det där för jävla skit? Oh my god, 110 coins. Okej. Okay. Ja, den var värd mer än vad jag trodde. Tjena. Okej. Okay. Fjärde lådan blir, kan den vara värt någonting? Kan den vara värt? Nej, 2. Alltså, stickers är jävligt svårt att veta vad de är värda. Men vi har ledningen. Vi har dock inte så mycket payout som jag hoppas att vi kan få nu, kanske? Nej. Okej. Okay. Det där var jävligt whack. Så vi kanske ser om vi kan få någonting i RGB-lådan. Hyperbeasten vore... Nej, det där är fosfor. Blue fosfor, det får vi dock inte, utan vi får emerald, både jag och Mr. Bottish.
Sjätte lådan, RGB, tog vi två av de här. Please, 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 please. Ingenting, ingenting. Wow, wow, wow. Okej. Är det en till RGB kanske? Nej, AK Heaven kommer in här och AK Heaven ger oss en... Nej, säg inte att den är 106. Oh my god, han tog ledningen. Snäll, är det sista lådan? Kom igen Pearly, kom igen, ge mig den här, ge mig den här, ge mig den här. Oh my god. Yikes boys, han snipade oss på sista. Boys and grills, det känns som att detta blir en fet jävla torsk. Vi smäcker in Limitlessen sista här och ser om vi vinner den här. Yikes. Ja, boys, that's it för den här videon. Glöm inte av, vill spela på sidan, glöm inte av att klicka på deposit. Skriv in min promokod svensk drama för att få en 5% deposit bonus. Lägg in med krypto. Vill du ha 3 gratis cases, scrolla då ner till promokod och här kan du skriva in min promokod svensk drama. Här är också länk i beskrivningen. Likea, subscriba, kommentera, så hörs vi i nästa video. Ha det bra, tjoo.